Yes, mina tittare, idag är det dags för ännu en av Sveriges finaste vägar! Woo! Yes, och denna gången är det från Hangelösa kyrka. Det är fint här ute. Och så ska vi åka däråt, kring en krok, till Vinninga. Ni har säkert sett mig köra den här vägen många gånger i mina videos, men jag har nog aldrig gjort en sån här inga Sveriges finaste väg, ta den, för att det är det faktiskt. Det är lite vatten, det är väldigt mycket kurvor. Ja, det går inte så fort, men det är fint och rapsen blommar kolossalt fint nu, så att vi kör.
Det var alltså Hangelösa till Vinninga. Och här är det ofta skolbarn och grejer överallt när man är här på veckodagarna. Ja, nej men det är fint. Och som vanligt, Google Maps länk i beskrivningen. Yes. Vi ses.